Barnbudgetering. Målet är att stärka barns och ungas välbefinnande. Barnbudgetering innebär att budgeten granskas med avseende på barnets rättigheter. Det gör det möjligt att spåra anslag som riktas till barn och unga i kommunens och välfärdsområdets budget och bokslut, samt att utvärdera verksamhetens effektivitet. Barnbudgeteringen producerar information som stöd för beslutsfattandet. Med hjälp av informationen kan anslagen för barn och unga fördelas rättvist och effektivt på längre sikt. I barnbudgeteringen kombineras uppgifter om ekonomi och verksamhet. I barnbudgeteringen behövs förutom kunskap om budgeten även information om barns och ungas välbefinnande, verksamhetens effektivitet samt tillgodoseendet av deras rättigheter. Samarbete mellan flera aktörer gör det möjligt att göra barnbudgeteringen till en regelmässig del av budgetprocesserna. Kommunerna och välfärdsområdena är centrala aktörer med tanke på verkställandet och utvecklingen av barnbudgeteringen. Barnbudgetering och barnkonsekvensanalys är en viktig del av kommunens och välfärdsområdets kunskapsbaserade ledning. Det bästa resultatet uppnås om välfärdsområdet och dess kommuner bereder barnbudgeteringen tillsammans och förbinder sig till gemensamma välfärdsmål, fastställer verksamhetsindikatorer för dem och följer upp hur det förverkligas. Genom en gemensam analys av barnbudgeteringen och barnkonsekvensanalysen får man information om huruvida resursfördelningen är tillräcklig i förhållande till behoven och huruvida medlen riktas till sådana åtgärder som minskar behovet av senare, dyrare tjänster. Med hjälp av helhetsbilden får man information om hur användningen av pengar främjar barns och ungas välbefinnande samt tillgodoseendet av deras rättigheter. Målet med barnbudgeteringen är att stärka välfärden för barn och unga.